Tjena och välkomna till lite Paranormal Activity The Game, eller fan vad det heter. Men, tänkte bara, nu var det ett tag sedan jag körde ett skräckspel. Och jag har faktiskt ett till spel jag kan spela, ett skräckspel, men jag tänker inte säga vad det är. För då kommer säkert fler köra det, men jag vill köra det först av alla. Nej, men det är säkert många som har kört det, men det är nice. Jag har kört betan på det här spelet, men det har hänt mycket mer nya saker vad jag har hört, och ja, fan, vi kör på en gång tycker jag. Men jag kommer inte ihåg så mycket, men var redo att bli rädda. Jag har dygnat idag och jag är sjukt jävla trött nu, och jag ska bli rädd som en jävel nu alltså, fy fan. It's Friday, July 1st, 2011. Hello. My name is Mattel Clark. I'm an artist, and I've come to believe that my house is haunted. Lately, things have been going bump in the night. I've set up cameras around my studio, and I've got one here, and I've started recording things to try and prove to people that I'm not going crazy. This is the studio. This is where the magic happens. Don't mind the posing mannequins. I pick those up at Amazon. If you know, they help me visualize the 3D space when I'm working on my sculptures. Some works in progress over there on the mat. Hopefully something will happen here in a second. Really trying to show that this is real and that I'm not trying to get famous on the internet. Oh, jävlar! Ja, nu kör vi här då. Sen vill jag bara säga, glöm inte att... Oh shit. Ja, som sagt, glöm inte att... like och dela videon. Det hjälper oerhört mycket om ni likar och delar. Kommentera också, därför... Jag vill att man ska få lite likes på sina videos. Det känns helt onödigt att hålla på med YouTube. Om man inte får någonting tillbaka av er, tycker jag. Fan alltså, jag är rädd redan. Jag ska bara säga om allting. Ja, så. Ah! Holy fuck! Okej. Okay. Åh. Fy fan vad jag ryser nu. Helvete. Åh, det där. Jag är så rädd. Alltså jag är skiträdd nu. Det här spelet är så jävla läskigt. Den körde betan. Vad händer? Alltså jag är skiträdd. Shit, så här hade det aldrig varit tror jag. Det här är definitivt värre än Tubbies, vad heter det? Trouble, jag vet inte vad det heter, men skitsamma. Oh! Shit. Jag ska bara ändra en sak här. Options. Där, nej, Shadow ska jag på. Här är den här jäveln som håller på och fuckar. Hur gör man? Jag vet inte att gubben ska röra. Oj, förlåt. Jag vet inte att gubben ska röra sig och hålla på. Det irriterar mig som fan. Är skitsamma. Wow. What the fuck? Jaha, jag tar på fingrappar. Okej. Sleep the fucking day alive. Kitchen. Okej, här var det med mycket när jag körde betan, så jag är lite förberedd här nu. Hoppas inte händer något läskigt här, då blir jag rädd som fan. Hallå. Åh, som skriver på Facebook. Sluta. Oh my god. Alltså, kolla vad jag ryser. Oh my god!
Så ryser som fan. Jag är helt ensam hemma också, så jag är... Holy shit. Jag kan inte röra mig. Oh shit. Alltså jag ryser som hur mycket som helst. Holy shit. Alltså ni måste testa spelet. Man blir livrädd vad man gör. Oh my god. Ja, jag vet inte det än. Nej, jag släckte lyset. Jag går upp. Oh my god. Oh my god. Great. The battery's low. I can at least charge it by my bed when I'm sleeping tonight. Oh shit. Oh. Ja, jag vill sova nu för fan. Sluta. Jag vill sova. Nej, knacka inte. Åh. Oh. Oh, för fan, det ryser som utav helvete. Kommer hända någonting. Vad som händer där borta? Okej, jag vill vakna nu. Snälla. Läskigt. Åh, shit alltså. Jag tror att skulle komma fram och skrika på mig. Som utav helvete, men så var det fan inte heller. Åh. Oh shit. Alltså, jag har glömt bort nästan allting. Nu då, jag vill läsa... Fan. Nej, jag vill inte... No! Nej, det här var med om. Ah, jag är bad. Ah! Ah! Hallå? Här är jag. Fin tavla. Lite fotsteg. Då är vi ut härifrån. Hejdå. Ah, jag ryser. Det känns som jag kommer säga det typ 1000 gånger. Jag ryser. Vad fan. Oh shit. Ah, han där. Hörru. Dock jävel. Stick. Stick. Ja, putta ner det va. Like a Falcon Punch! Bang! I'm ready. Jag var med om lite grann vad som hände. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh shit. Oh porr. Vad händer? Sluta! Ser jag tvn? Jag är bort. Vad var det där? Ja. Who's there? En låda som flyttar sig va? Ja, är det tuffa eller? Oh shit, nu är de här. Nu kommer vi nyss i rum tror jag. Det som är... Oh shit. Vad slått där? Oh my god. Jag vågar inte gå fram dit. Jag gör inte så att jag måste gå fram dit. Ah! Det är någonting ute där. Ah! Alltså jag skulle ta liv om jag skulle vara här så att... House is evil. Aha. Du vet det. Jag vet inte gå här.
Åh, jag vet vad som händer på det här fönstret, men jag vill fan inte gå dit. Åh, skuggjävel. Nice dog. Det har inte jag skrivit. Så jag känner mig som en liten pusse nu. Åh, shit, skuggjävel. Okej, här har dina aldrig varit. Oh. September 11th, 1984. He's toying with me. Every time I cry, he makes the house shake. I can't do anything. The door won't open. I'm trapped. Okej. September 13th, 1984. Det händer någonting inne, tror jag. Alla strax. Nej! Jag får man lampan igen. Nu är det ifrån. Sluta så lugn musik. Kommer någonting snart och bara skrik på mig. Därifrån. Liv. Ja, men jag vill ju höra ifrån, men dock kan det stå vägen. Vem är det här? Ha? Show yourself. Oh, shit, den flyttar sig. Vad är jag sticker nu? Batteriet blir slut. Va? Dock jävel. Oh. Fuck you. Fuck you. Sleeping time! Sleeping time! Åh, en bebis! Åh, en bebis, för fan. Hatar såna skräckgrejer. Nu kommer det någonting. Jag är så jävla rädd nu. Nej. Jag kommer ta mig helst där. Åh. Åh, för fan. Åh, för fan. Åh. Åh, vända. Åh, vända. Shit, vad fan var det där? Jag vet inte om micken för nära eller för långt bort. Men vi får se. Hur gör du det? Kan man inte göra den här grejen? Don't sleep. Oj! Bå! Va? You think you're tough, man? I'm tough, motherfucker. Oh! Åh, mitt hjärta, för fan. Oh my fucking god. Vad händer? Oh my god! Åh, vad läskigt. Stick! Jag kan inte göra någonting! Alltså, han har gjort ett grymt skräckspel på det här, så jävligt bra jobbat alltså. Jag är helt livrädd. Oh my god, såg ni? Paintningen försvann igen. Den här jäveln, varför flyttar sig mer eller? Lådjävlar. Av datajäveln, för fan. Vad fan vill du? Va?
låter. Helvete. Ska den sluta låta? Låt, hör ni? Jag kommer närmare här. August 14th, 1983. This... Alltså, jag orkar inte handling just nu. Jag går in hit, nu kör vi. Gå upp hit, kom igen. Oh my god. Jag vågar inte ha headsetet helt på. Jag har headsetet lite halvt på här på den här sidan. Står det här nu då? Basement, okej. Okay. Jag ska gå ner till källaren. Vågar ens det? För fan eller? Basement är väl ni här va, tror jag. Eller? Holy shit vad du skräms. Fan. Det här var mycket läskigare. Vågar jag ens gå ut hit? Än var... What the fuck? Ser jag inte typ... Nej, vanligt. Alltså, betan var inte lika läskigt som nu. Oh! Jävlar, staty fan! Vad rädd jag blev. Fan vad coola effekter här. Rest in peace, boy. Alltså. Sluta. Alltså. Oh shit. Hans polare som har dött eller vad. Okej, jag vill inte kolla där, jag vill inte kolla dit. Oh my god, in. Oh. Spring. Upp och sov, för fan. No stop, okej? Okay? Ah! Vänner! Spring! Sov! Spring! Nej, dör jag nu eller? Det här har jag sett förut, nu dör jag. Åh, vad tråkigt. Jag vill fortsätta spela. Fast inte så här, men jag vill fortsätta med inte liksom. Fattar det? Okej, huset var hantat. Tydligen. Men jag kommer inte ner i basement, sån skit. Okej. Trophies. Clock of Death. Hell of Earth. Very fishy. Angel from Hell. Så... Aha. Ja, men nu då. Alltså. Jag hoppas att ni gillade videon. Glöm inte att likea, glöm inte att kommentera och glöm inte att dela, så blir jag jätteglad och jag tycker jag är värd för att spela. Jag spelar själv från att testa på det själv. Det är skitläskigt. Det är mycket lättare att kolla på. Ja, ni fattar säkert hur läskigt det är att spela spelet än att kolla. Men ja, jag hoppas att ni gillade videon, så hörs när jag ses i nästa video. Hello.
jävla cool, han har en jävla vittnes. Aj!